Är det bara du som får gå på den? Är du kissnödig så får du också gå dit. Jag vet. Så det tycker jag du kan göra, för jag har druckit 1 liter dricka och sammanlagt 1,5 liter vatten som hon normalt skulle dela på. Drack Cornelia upp. Sen 1,5 liter cola. Ja, vad är kola nu? Nu hör du Adam. Jag behöver inte gå på en kiss nu. Inte. Nej. Men du får ta bort händerna. Det var nog skönt att ligga på golvet, det är ganska svagt. Det är varmt. Är det varmt? Ja. Hej. Mickis, finns det inget toalettpapper där inne? Jo, det finns toalettpapper där inne. Varför tar du då papper? Jaha, nej, det var inte toalettpapper. Va? Det var inte toalettpapper. Varför tog du det blåa? Jag måste ha ett skick. Jag tror också. Man blöd. Vad gulligt hon äter. Jag har